din mormor, i dag du selv mormor. Ja, absolut. Är du lik henne? Ja. Hon blev en väldigt viktig person. Ja, ibland tänker jag nog på det. Ja, likheten ligger i det att hon var en oerhört sträng och pedantisk och mycket arbetsam kvinna. Jag tror att jag har vissa drag av det där. Pedanteri kan ju vara både bra och dåligt. Men det har jag med mig. Och, alltså du städar mycket? Ja, jag håller på att torka med min trasa jämt och ständigt. Och pedantisk på många andra sätt också. Med livet egentligen. Ja. Så. Och det var hon också. Så det är klart, jag växte upp med henne. Det är klart att jag tog efter och formades av hennes sätt att vara. Dels med sig själv och med mig också. Är du sträng då? Nej, jag är ganska snäll människa, men jag kan bli sträng ibland. Det beror på vad det är för situation. Men är din man som jag träffade bak här, som heter Henry? Henry, ja. Är han likadan eller är han... Nej, han är tvärtom. Jag förstår. Där får man ju det är en bra kombination. Ja, fast. Du kände till eller vad? Han blir korrigerat ibland då. Har han sagt det? Nej, men jag ville tro. Varför kände jag bara får en... Jo, han blir korrigerad ibland, det stämmer. Men inte med någon... på ett vänligt sätt skulle ja, men jag är superpedant. Så jag då förstår du mig. Ja, vad bra. 100%. Ja. Det är helt... Se vad städigt och pent är. Ja, allt är ju bara... Du är väldigt duktig, måste jag säga. Ja, men och så vackert. Allt är liksom... Det är vackert, ja. Det är jätteviktigt. Du synger, du skriver, du designar kläder. Ja, det här är ju så kul. För ett par år sedan så började jag tänka när jag då kände att jag kommer inte att sjunga så mycket längre. Vad vill jag göra istället? Och jag måste kreera någonting, eller göra någonting kreativt. Och jag har alltid varit road av design. Och då drog jag ner det till det här att jag är mycket i naturen, jag åker mycket skidor. Och vad tycker jag om skidkläderna nu för tiden? Jo, de är rätt tråkiga. De är ganska unisex, de är väldigt praktiska naturligtvis. Men jag ville komma tillbaka till det här lite feminina, den här overallen som jag alltid bar på 70-80-talet. Alltså ABBA-kläderna? Ja, vi hade ju en del sådana overaller också. Björn Ulvaeus i någon sån... Ja, jag tänkte inte så mycket på ABBA. Jag tänkte mer på när jag åkte skidor. Ja, okej. Ja. Och då jag tänkte bara luftmotstånd igen. Jaha, gjorde du det? Okay. Ja, det går ganska snabbt ibland. Men i alla fall, så jag designade en skidoverall. En ganska exklusiv sådan. Och som jag är mycket nöjd med. Och sen så gick jag runt och frågade vem som hade lust att producera den här till mig. För att det ville jag inte göra själv. Och då nappade ett modeföretag här i Sverige som inte bara är baserat i Sverige utan också internationellt. Och den kommer att lanseras nu i december i år. Som är dina skiklar? Ja. Du har fått mycket ros för att vara den bästa, har varit väldigt duktig på business. Du har varit duktig på investeringar och... Ja, både och skulle jag vilja säga. Jo, det är rätt. Det går ju upp och ner det där. Men att du har varit duktig på att sköta ekonomin. Det hör till med pedanteriet, du vet, att man är noggrann. Vad är ditt förhåll till pengar? Förut var jag kanske lite vidlyftig och tyckte det var kul att köpa grejer och allt sånt där. Så när man aldrig haft några pengar så är det naturligtvis roligt. Men numera har jag också cirkeln slutit, så jag är lika försiktig som jag var när jag reste till Norge som barn och samlade 10-öringar i en påse som jag skulle ha med mig för att köpa sånt godis och så för. Och det var ju så när jag kom till Norge kunde jag inte använda svenska 10-öringar. Så då fick någon annan betala istället, så det var ju praktiskt. Du har fans över hela världen. De har som sagt de har ju lagt höra från sig för du ska komma hit. Händer det du har länge kontakt över tid att du blir känd med någon, eller är det liksom ett artistsvar och så är det? Ja, det finns några stycken som jag har blivit känd med över tiden och som jag håller kontakt med på grund av det. Det finns ett speciellt fan. Han hörde av sig för 4 år sedan och det här är en historia som berör mig väldigt mycket. Han kommer från mycket enkla förhållanden. Han var runt nästan 60 när han började skriva till mig.
Han utbildade sig som slaktare när han var 16 år och sen när mul- och klövsjukan hände i England 2002 blev han inkallad av the authorities för att hjälpa till att slakta all den här boskapen som hade blivit drabbad. Och han gick igenom en förfärlig tid därför att dels var han tvungen att slakta alla de här djuren på ett väldigt speciellt sätt som jag inte ska gå in på. Och sen dessutom så fick han ta del av familjernas sorg över att förlora sin brödföda kan man ju säga. Och det här resulterade i att han fick en stor depression. Och där han så småningom bestämde sig för att han ville ta sitt liv. Och han var på väg att göra det. Han tog med sig sin favorit-ABBA-kassett som han lyssnade på och sitt gevär och gick ut för att slutföra det här. Precis när han då är redo så spelar eller sjunger ABBA The way old friends do. Och han stannar upp och lyssnar på den här texten och han tänker det är precis så här livet är. Man måste liksom vara tillsammans med mina vänner och hjälpa varandra och ställa upp och så som gamla vänner gör med varandra. Och han hade ju lämnat sin hustru utan att säga någonting till henne naturligtvis. Och han hade barn, han hade barnbarn, han hade en stor familj. Så han ändrade sig på grund av den här låten och gick tillbaks till sin hustru och berättade allting. Och sen fick jag det här brevet där han berättar hela den här historien för mig. Och sen fortsatte vi att kommunicera. Och jag blev naturligtvis väldigt tagen. Så jag svarade ett ganska långt och vänligt brev. Och sen fortsatte vi med vår kontakt. Och han skrev mig ett brev en gång i månaden där han berättade om sitt liv, om sin familj, om sina vänner, om sina hobbys, allt vad han gjorde. Och han var en underbar skribent. Han skrev väldigt, väldigt bra. Sen vad som hände så småningom var att han fick lungcancer och han gick bort i februari i år. Och det var tråkigt. Frida, det är härligt att ha dig här. Vi ska få in några fler gäster. Ja, tack. Tack så mycket. Ta godt imot hele veien fra sitt hjem i Schweiz. Her er Frida.